Efter Anna Kinberg Batras avgång så har det ju spekulerats kring vem som kan tänkas ta över som partiledare för Moderaterna. Igår så meddelade Mikael Odenberg i ett långt Facebook-meddelande att han ställer sig till förfogande för att ta över partiledarposten om så önskas. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Så långt var det väl inte? Nej, det var okej. Ganska långt. Men det var en del roliga partier som jag tänkte vi kunde titta lite närmare på om en liten stund. Hur tänkte du när du satte dig ner framför knapparna, Mikael, och skulle formulera det här? Ja, det har ju varit mycket diskussioner förstås. Partiet är en väldigt besvärlig situation. En av mina bevekelsegrunder var ju en irritation över att man framför sig såg risken för att partiet upprepar gamla misstag, det vill säga får en väldigt sluten process som inte ger en ny partiledare tillräcklig legitimitet. Hur vill du att det ska se ut? Jag tror att det är viktigt att det inte är en process som uteslutande pågår i slutna sammanträdesrum och i valberedning. Det är klart att valberedningen måste få överlägga för sig och så. Men det är ju rimligt att partiets medlemmar till exempel veta vilka kandidater är det som diskuteras, vilka är det som står till förfogande och vad vill de? Du vill egentligen ändra lite på en moderat tradition av att hålla ganska slutna partiledardiskussioner. Ja, alltså Moderaterna och Socialdemokraterna är ju två partier som har en gedigen tradition av slutna processer och det är hög tid att börja öppna upp dem. Men du, kan vi kika lite grann på det här citatet som lyder i ditt Facebook-meddelande så skrev du då: jag ger inte det här beskedet därför att jag saknar överviktiga vita män i 60-årsåldern i svensk politik. Inte heller för att jag är karriärsugen. Och då kommer ju då följdfrågan naturligtvis: varför ger du det här beskedet då? Ja, nej, men skälet är att jag tror att jag skulle fixa jobbet. Jag tror att det skulle kunna göra skillnad. Jag tror att jag skulle kunna ge Moderaterna det tydliga ledarskap som partiet saknar. Jag har en politisk bredd och en politisk erfarenhet. Och jag kan det politiska hantverket bättre än många andra. Så att det är klart att jag tror att jag skulle kunna göra skillnad. Och sen pekar jag bara på att jag gör det här därför att jag tror just detta. Inte därför att jag är mån om min egen karriär. Jag har liksom passerat den fasen i livet. Mer så. Vi har ju haft den här diskussionen och även på redaktionen att och där tänker jag att men han slänger fram de här korten på bordet så att se vad de andra spelarna sitter med för kort. Och sen säger du att du vill ha en öppen process. Och då tänker jag, finns det allvar i den här förklaringen som du kommer med? Eller vad skulle du säga för att övertyga mig där? Ja, det kanske är svårt. Det är inte så här det brukar gå till i politiken. Vilka kontakter har han haft? Vilka jobbar han med i partiorganisationen och så? Sanningen är: hur länge har du väntat på den här chansen? Nej, alltså, jag har ingen kampanjstab eller så, utan jag har ju varit utanför politiken ett bra tag även om jag deltagit i den politiska debatten. Och nu tyckte jag, nej, det är fan med dags att kliva in här. Men är det en liten känsla av att du behöver styra upp Moderaterna? Det är ju kaos, det är ju ett parti i totalt fall. Så kan man uttrycka det. Ja, men det är det väl, det måste du väl hålla med om? Ja. Så måste du ju nästan sörja det. Det är en tragisk process och det har ju varit eländigt och naturligtvis att följa de senaste veckorna här och jakten på Anna och hur hon till slut tvingades kasta in handduken när vi för en gång skulle ha fått en kvinnlig partiledare. Så det har ju inte varit roligt. Och behovet av att styra upp partiet, bli tydligare, ge klara besked, veta vad man vill, det behovet tycker jag är väldigt stort och jag vet vad jag vill. Och jag har ju försökt kommunicera det under de gångna åren också. Men då frågar vi det, nu när du offentliggör dig själv som ett av alternativen. Vad vill du? Vad skulle du göra? Ja, mitt mål skulle ju vara att få en relativ majoritet i valet 2018, det vill säga se till att alliansen blir större än de rödgröna partierna. Då går det att bilda en minoritetsregering med de fyra allianspartierna. Och den skulle inte få någon jättelätt resa, men det var den situationen vi hade 2010-2014. Jag tror att med lite parlamentarisk fingerfärdighet så går det att få en hel del uträttat. Och sen är jag ju då tydlig på den andra punkten, nämligen att om det inte lyckas, utan om de rödgröna partierna fortsatt blir större än alliansen, ja, då finns det inga förutsättningar för en alliansregering, utan då kommer det att framtvingas någon typ av blocköverskridande överenskommelse, blocköverskridande regering. Vilka partier som kommer att ingå där, vem som kommer att leda en sån regering, det är omöjligt att säga idag.
En av de största frågorna just nu efter Anna Kinberg Batras avgång, det är ju huruvida du då, om du blir partiledare för Moderaterna, skulle samarbeta med Sverigedemokraterna eller inte? Ja, svaret är ju nej på den frågan. Jag anser det omöjligt, både på grund av partiets rätt men också på grund av dess politik. Däremot har jag inget behov av att hålla på och mobba Sverigedemokraterna. Man måste ju respektera att väljarna har valt in detta parti i riksdagen, och jag tror att ett av skälen till att Sverigedemokraterna har växt sig så stora är ju att andra partier liksom har försökt att mobba ut, och man har på något sätt utmanat svenska folkets känsla för fair play. Det har jag ingen behov av, men jag ser inga möjligheter att samarbeta med dem politiskt. Vad ser du framför dig nu den närmaste tiden? Nu har du offentliggjort din ståndpunkt. Ja, det har ju rört om i grytan ganska rejält, så att säga. Jag vet, alla delar av den moderata partiapparaten hoppar möjligen inte jämfota, men jag har ju fått ett fantastiskt positivt gensvar så här långt från moderater som inte kanske sitter på olika uppdrag, moderata väljare. Och nu så tar processen sin början, och jag hoppas ju att de kandidater som finns där, som vill bli partiledare, att de nu träder fram och talar om det. Så att vi kan få ställa frågan till dem: jaha, vad vill du då? Tror du att du kommer att sitta där den 8 oktober och vara ny partiledare för Moderaterna? Absolut ingen aning. Hoppas du på det? Ja, det är klart. Det är klart. Som sagt, så jag sa det i någon intervju igår, och frågade vem vill du hälsa som partiledare? Jag är nummer ett. Och sen finns det en hel del goda tvåor. Tack så mycket för idag, Mikael. Vi ses igen när vi följer den här processen. Tack själv.